Sådär. Med hur många procent minskar halten per dygn? Jag vet hur stor förändringsfaktor jag har per timme. Och Tar jag den förändringsfaktorn som jag har per timme och upphöjer den till ett dygn, som är 24 så får jag hur stor förändringen blir på ett dygn. Och Det är ju då eh, den här procentuella minskningen per dygn som det frågas efter. Så Jag tar då 0,985 Upphöjer till 24. Och då får jag 0,985. Upphöjer till 24. Det blir då ungefär lika med 0,69. 6,96 kan vi skriva, där Och så sen då så tar jag den här 0,696 och tar bort 1 från den. 0,696 minus 1. Så där Så får du alltså minus 0,304 och det här är minus 30,4 procent. Så svar. Den minskar. Med 30,4 procent per dygn. Sådär.